Frida och Agneta. De hade ju strålande karriärer långt innan ABBA, under hela ABBA och långt efter att ABBA la ner. Det finns en skiva som heter 11 kvinnor i ett hus. Där, du kan få ge mig ett intro, Kristin. Där skrev Agneta all musik. Och Bosse Karlgren skrev texterna. Fantastiska texter. Men den här är ännu lite mer fantastisk än de andra. Doktorn, jag är fast i en vana. Ja, ingen kan ana vad jag har det svårt. Ni hypnotiserar folk mot laster. Ja, det sa mitt faster som pimplade port. Nu måste jag få en tid. Åh, snälla doktorn. Doktorn, hjärtat slår, kan inte gå i trappor en gång. Doktorn, doktorn, kanske det har gått för långt. Åh, doktorn, har försökt dra ner konsumtionen, men situationen har blivit prekär. För i världen räckte ett i veckan, nu blir det minst två om dagen ungefär. Jag är nog ett hopplöst fall, men snälla doktorn, doktorn. Har försökt med snask, men jag blev tjock som en gris. Doktorn, doktorn, snälla hjälp mig på. Ständigt så vaknar begäret igen, och då måste jag bara ha. Men när jag darrande tänt en uel, känns det bra. Hundratals har slutat att röka, som fått besöka doktorns klinik. Mitt begär är inte cigaretter och inte tabletter. Jag är nog unik, men gör ett försök ändå. Jag ber er doktorn, doktorn, ta er an mitt fall så jag kan hoppas igen. Doktorn, doktorn, snälla vänd mig av med män. Åh doktorn, allesammans. Jag heter Therese. Jag har varit beroende av ABBA sedan jag var mycket liten. Jag vill alltid vara Agneta. Ibland Frida. Aldrig Björn och Benny. Vem ville det? Agneta och Frida var ju så bra artister redan. Ja, men jag var faktiskt lite för ung för att vilja vara någon av dem. För jag föddes när ABBA slog igenom. Å andra sidan har jag faktiskt varit Frida i snart hela världen. Det har jag faktiskt också. Nu undrar ni kanske vad vi pratar om. Det är så att både jag och Marika har åkt runt hela världen med olika ABBA-tributband.